Avsnitt 25. Jag ska visa en sak i Lightroom som gör mig riktigt, riktigt arg. Bilderna poppar, men jag har tagit i råfiler. Och nu ska vi titta här. Då tittar vi på denna. Då ser vi innan den läses in. Tar en stund och så är den rätt häftiga, fina färger. På den JPEG-bild som visas upp här först. Och sen när den då har hunnit läsa in bilden så poppar den till och blir lite sådär grådaskig. Och det är resultatet i... Ja, ni såg vad som hände där. Där har vi den. Vi testar en bild till. Här har vi den. Lite finare färger. Det är JPEG som visas. När vi har hunnit läsa in den och få fram RAW-filen så kommer den att bli lite gråaktig. Vi får ge den lite tid att läsa in för att den är mycket ansträngd. Det här är ett problem jag brottas med. Nu fick vi inte samma effekt här. Vi går ut i grid igen. De bilder som redan har läst in. Vi provar en annan bild längre ner som den inte riktigt hunnit läsa in. Det här är en trädstam fotograferat nerifrån. Sätter vi upp den. Lite störande tar en stund. Först pixlig, så den tar vi uttaget. Sen har vi den här klara gröna, de här ljusgröna vårfärgerna som finns. Och det är JPEG-bilden den visar upp som en försättsbild så att säga. Och sen så poppar den till en aning och blir... lite grådaskig. Och det är ju för att då visar den RAW-filen som vi har fotograferat. Där försvann den där härliga klara färgerna som fanns där från början. För att slippa bli irriterad när man sitter och tittar på bilderna när man har lagt in dem. Av de här fantastiska JPEG-bilderna som visades men som inte finns. Utan det finns RAW-format med information. Så kan man gå ut, nu går vi ut i grid allihopa. De är inlästa bilderna. Då kan man göra så här att man tar här uppe bibliotek, förhandsvisningar, skapa förhandsvisningar av standardstruktur. För då slipper man sitta och se när bilderna poppar utan då är alla bilder poppade innan man börjar göra det. Det som är fördelen, vi sätter igång den här så ska jag prata så länge. Man kan bygga upp för en, jag bygger för alla med en gång, alla 135 som jag står vid. Det här datumet. Det som är fördelen med att fotografera i RAW är att du får ju mer information i bilden och kan redigera bilder mer. JPEG-bilden kan i sig vara väldigt, väldigt fin, men där har du, vill du lyfta fram skuggor eller vill du mörka ner högdagar så har du inte den möjligheten som annat. Medan den skapar förhandsvisningar så kan vi bara titta på en liten kul grej här. Här har jag fotograferat min man och det jag ville är att skapa en silhuett av honom för att man skulle se formerna här. Och sen så har jag en dubbelexponering i kameran och då har jag fått till det här. Nu ska den läsa in bilden innan den blir skarp. Och då har jag lagt ett landskap i hans silhuett. Men det är en dubbelexponering i kameran som man kan leka med. Vi ska se hur vi kan vidare redigera den här och få ut mer av honom. Med vad som finns i Lightroom. Men tack för att ni lyssnar på den här lilla avsnittet nummer 25. Om det här med att poppa bilder. Om det är RAW eller JPEG-bilder man jobbar med. Men vi återkommer till det. Så tack igen för att ni var med här och lyssnade.